Sammanslagningen utav Sign och Print som ska då börja 2015 ser vi som en absolut, det är det som måste till för att vi ska bli nöjda som utställare, där det kommer mycket folk och vi kan presentera våra produkter på ett rätt sätt. Våra förväntningar är ju att det ska bli naturligtvis ännu fler besökare. Sammanslagningen kommer ju att hjälpa till att fler från marknaden kommer, vilket glädjer oss. Vi har en massa produkter som passar även den andra delen som vi inte når annars, som vi inte har ställt ut. Så att vi är positiva. Det betyder jättemycket. Jag tror att det är bra om man koncentrerar mässorna. Man kanske kan få in andra aktörer också, som promotion och sådana här screentryckare, och att man lägger lite mer fokus på utställarna.